Det här projektet, den här starten på projektet har gett mig mycket mer förståelse och kunskap om att det finns andra modeller för andra ekonomiska system som skulle funka bättre liksom, för vår planet och för oss och för djur och hur vi kan leva liksom, tillsammans. Det är inte så ofta man annars lär sig att det finns andra sätt som fungerar, som man faktiskt kan leva. Så det har varit väldigt intressant. Det är ett projekt där unga människor får en röst och vi diskuterar liksom stora, jobbiga, svåra saker. Liksom. Det är en ganska unik möjlighet att få göra.